men vem körde över mig? Sorry! Du, jag hittar inga pistoler att skjuta med. Åh jävlar vad jag kör åt det. Oj, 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 igen. Men var är pistolerna, Ghost? Här. Så, det är verkligen. I helvete heller. Då avaktiverar pickarna. Ett vi måste ju ha pistolen så vi kan skjuta ihjäl Picard nu när han ligger före. Ja, varför drog du inte upp han på bakhjulet för då hade du vunnit? Nej, upp på bakhjulet går ju lättare. Det märkte du, jag körde ju från dig. Ja, men det gör ju ingenting när jag går rakt fram. Kolla det ut, det var rätt vinnare. Då ska du se. Team 0,006 sekunder. Ja, men det räcker ju. Team Nordic Racing vann. Jag ser.